Karriären blev inte som du hade tänkt dig. Redan efter 3 år gav du upp och flyttade hem igen. Jag har haft problem med knät ända sedan jag var liten. Det hänger väl ihop i ditt smeknamn Kakan om jag inte helt fel underrättad. Kakan är en förkortning för lårkaka. Det är viktigt att man träffar en muskel. Knän, ben. Det går i ansiktet också, fast då ser oftast domaren det. Pengarna. Söker ni reportrar? Kommer du på någon bra story så... En bra story? Här är kryckan! Vad sysslar du med då? Lite olika grejer. Vad då för grejer? Allt möjligt. Smycken och... Om man fuskar kanske man får skylla sig själv. Samhället ser ner på sådana som åker dit. Det är aldrig ens eget fel, eller hur? Jag snackar om att se ner på. Sen tog livet som fotbollsspelare slut. Ja, fast livet är inte slut. Jag sitter inte i rullstol eller så.